Välkomna till en film och ett samtal om Smart Housing Småland och ännu ett av de projekt och förstudier som har bedrivits under senare år inom den här innovationsmiljön. Det har varit en miljö som har haft samarbete med akademi, näringsliv och framförallt de tre småländska regionerna med flera. Flera projekt har fått olika former av stöd eller initieras på olika vis från Smart Housing sida, men har på olika vis fått ett liv vidare med olika initiativ, drivkrafter och pengar på olika sätt. Och ett av de projekten är kallat för Nödbostäder och jag är glad att ha med mig Patrik Blomström, vd på Sävsjö Näringsliv. Välkommen Patrik. Tack så mycket. Vi och jag ska resonera lite grann om det här projektet där din organisation och Smart Housing har haft ett samarbete och givit och tagit under drygt ett år. Hur var det här började som du minns det hela? Ja, alltså det är ju så här, när man tittar tillbaka på saker och ting så får man lite en kontext. Det var en snöig dag i december 2022 där jag och näringslivschefen i Vaggeryd hade bestämt att vi skulle åka ner och träffa Rise och Smart Housing i Växjö. Och min fru sa att här kan du inte åka ut och åka i det här vädret. Men ibland så är det lite sliding doors. För samtidigt så börjar man fundera på vad hade hänt om vi inte hade åkt. Hade vi varit där vi är idag kring de här frågorna. Så att det var ett otroligt bra samtal som vi hade med Smart Housing kring hur kan vi hitta nya marknadssegment och dockan i de bitarna som både Rise och Smart Housing har jobbat med under många år och se hur vi kunde göra någonting med den här kunskapen utifrån ett näringslivsperspektiv. Men säga. Så att, det var ett jättebra samtal och sen dess har vi egentligen jobbat vidare med det som blev konceptet nödbostäder eller nödhus som vi definierade också. Mm. Och vad var det Smart Housing drog igång och började göra? Det var någon form av förstudie. Ja, de har ju tittat på en förstudie som på något sätt dockar an i det som var utmaningen för trähusbranschen. Det är faktiskt börjat titta på nya marknadssegment som kanske också var internationella och se hur kunde vi börja docka an i de här processerna. Och det har man ju alltid en fördel med Rise och Smart Housing som oftast ligger lite längre fram än vad många av företagen som oftast jobbar i sin vardag. Så att det blev en otroligt bra matchning där vi tittade på vad förstudien och det Smart Housing jobbade med och liksom hur vi kunde docka an i detta. Så redan under förstudien, då var företagen de var med i delar av de processerna och dialogerna, stämmer det? Ja, men det blev det ju naturligt med tanke på att man vill ju komma in så långt så tidigt som möjligt och se hur kan vi dra nytta av de här bitarna till varandra. För jag menar, Smart Housing kan ju inte göra det alena utan att någon tar i och dockar an och krokar arm i de här processerna. Så att, jag tycker det var väldigt lyckat att vi kom in så pass tidigt i processen att vi faktiskt kunde se hur vi kunde parallellt jobba med att det är Smart Housing och Rise jobbar med sin del så kunde företagen förbereda sig på okej, vad gör vi av detta nu då? Mm. Så det blev någon förstudie under våren 23 och vad kände du och företagen i sluttampen mot sommaren där? Ni hade olika drivkrafter för att vilja gå vidare för en förstudie tar ju ofta slut när tid och pengar är så att säga är slut som de var då sommaren 23. Vad var det du och företagen kände där i det läget? Ja, men någonstans var vi ett läge, trähusbranschen och vi som näringslivsbolag tänkte okej, vad gör vi av detta nu? Den kunskapen som har genererats via Smart Housing, hur lyfter vi in den mot den industriella trähusindustri som vi har som är otroligt duktiga på produktionsmässigt. Där vi har väldigt många trähusproducerande företag i Sävsjö kommun med omnejd. Så att, det var egentligen vi krokar arm och sen bestämdes för att börja hitta det här marknadssegmentet som vi har jobbat tillsammans med Smart Housing kring och definierat. Och sen gjorde vi vidare en egen förstudie egentligen som vi kallar för proof of concept som blev nödhus och titta på hur kan man industriellt börja producera det här. Och då utgick vi egentligen från vad nuläget var och vart skulle man bli bättre. Så att inte på något sätt att vi såg att bara definierat att vi skulle konkurrera ut de så kallade bättre kälter utan vad är nästa steg efter det här? Kan vi hitta den här luckan som man kanske inte kan lyckas med tält men inte som är de här stora husen från början? Så det är väl där vi hittade vårt marknadssegment som vi tror kan vara viktigt och vi kan vara med och bidra med på något sätt framöver.
Och vi kommer senare se någon bild, men det här bygger på känd produktionsteknik som man redan kunde sedan gammalt i prefab trähusbyggarbranschen där Småland är ett centrum. Ge oss en kort historik. Det var inte ett byggsystem som uppfanns, utan det var någonting som man plockade ifrån kunskapsbanken, eller hur vill du beskriva det? Ja, ibland så behöver man ju, i vissa fall så kanske man behöver gå tillbaka ett steg och titta på den produktionsteknik man använde tidigare för att kunna få den modulariteten, möjligheten att förändra. Och den byggtekniken som man använder nu använder man ofta större element, och tittar man då på nödhus så är inte det lämpligt, för utifrån vårt perspektiv så såg vi ju en potential i den produkten som vi skulle ta fram tillsammans. Så var ju möjligheten att man kunde också vara tvungen att bära dem. Man var tvungen för att kanske kunna ta ner det och sätta upp i nya konstellationer på olika sätt. Så att den byggtekniken var ju den byggteknik man hade tidigare. Så att då såg vi också att den kunskapen fanns. Så att det var ingenting nytt, utan då såg man att men här kunde den nya produkten vara väldigt fördelaktigt att använda den gamla byggtekniken på. Och vad var sammanfattningsvis rollfördelningen? Vad var det företagen fokuserade på och ni på Sävsjö näringsliv? Vilka roller var det ni tog i den här proof of concept som fortsatte då hösten 23? Ja, vi gjorde ju det vi var bra på. Det var inte bygga hus. Vi är duktiga på att faktiskt knuffa de här frågorna dock an mot de som finns kring forskning, smart housing, hålla ihop projektet. För alla de här företagen som var med i det här projektet är ju duktiga på att göra trähusproduktion. Så att de satt och tittade på vad är det för produkt vi ska ta fram utifrån de här kriterierna som vi definierade. Och vi såg till att hålla ihop den här processen och se till att vi får en genomförande kraft i de här bitarna. Så att den rollfördelningen har varit väldigt positiv, för ingen har velat gå in på varandras områden heller, utan de var klart definierade. Så att vi har haft en liten projekt och projektadministrativ roll kan man säga. Bra. Du, då handlade det här proof of concept att ta fram ett antal sådana här nödbostäder för att testa dem skarpt. Men innan vi kommer till den delen, vilka var det som var med och kunde stödfinansiera, medfinansiera den här produktionen? För företagen gick in med egen tid, men det behövdes ju reda pengar också för framtagningen. Vilka var med och hjälpte till där? Ja, men det var ju smart housing och regionen var ju med i de här bitarna, så att Och det är Region Jönköping vi talar om då, va? Region Jönköpings län, ja. Så att det var ju en viktig del för att kunna komma vidare i att testa det här. Att man fick lite hjälp och stöd på de här bitarna. Så att det var en otroligt viktig del. Inte bara kunskapen som man fick från Smart Housing i förstudien. Utan även se, okej, hur kan vi få lite verkstad i detta också? För det är också en viktig del. Och som alla vet så är trähusbranschen ganska hårt drabbad. Och varit ganska hårt drabbad under en senare tid. Så att det här möjliggjort vårt proof of concept och verkligen testa på en leverans ner till Turkiet. Vad var det som gjorde att det blev Turkiet och inte något annat ställe? Vad hade ni för några alternativ på bordet? Ja, vi hade egentligen, när vi började definiera det på, så var det, vi tittade på de nödområden som fanns i Europa, och då var det ju framförallt Ukraina utifrån det Ukraina-spåret som vi tittade på, men även Turkiet-spåret, och med tanke på att det har varit så mycket jordbävningar där nere i Hatay och Attakya där nere. Så att, men det föll till slut på att vi såg att vi ville ju ha erfarenheten av att ha hela flödet ner på plats. Och det såg vi att ha medarbetare eller personer som följer med in i en krigsområde som Ukraina var, såg vi utifrån en riskeliminering, så såg vi att ja, men vi får nog välja Turkiets spår. Inte på grund av att det ena var bättre eller sämre, utan det var nog utifrån en riskfaktor egentligen som vi sa det. Utan det var ju just att kunna se att vi kan vara med och se möjligheterna och riskerna och ta lärdom i det här projektet. Var någonstans ska vi vara? Vad behöver vi ta för kunskaper vidare? För den dagen man skalar upp den här typen av projekt så behöver man med sig ganska mycket kunskap och erfarenheter. Och det känner vi att vi har fått i det här projektet, som är väldigt positivt. Du, om vi nu klipper in några bilder som ni har, så ser vi några ritningar och en lastbil som lastas. När och vad är det vi ser på bild här? Ja, det var ju lite det här celebration moment. När man gör projekt så kommer man till ett läge där det blir något verkligt, och det var ju faktiskt vad det här var. Det blev lite verkligt för oss alla att oj, nu lastar vi på dem, och känslan av att faktiskt få iväg dem och samtidigt få med lite hjärtat i detta, för det är
det är mycket tjänster kopplat till när man gör en sån här insats också, att det kommer fram till de som verkligen behöver det. Och vi har ju sett lite klipp från SVT, de har lagt ut hur det ser ut där nere, och då känns det ännu bättre att kunna varit med och bidragit till de här bitarna. Så att, här ser vi företagare från Åbo som varit med och hjälpt till. De har inte varit med i projektet operativt, men de har varit med och hjälpt till och stöttat på det sättet de kan. Vi har Villa Nordic-koncernen, vi har Rövikshus, vi har Vallsjöhus, vi har Lättbalken som varit med i projektet här. Så att, ja, det var lite känslomässigt så när man ser att det går iväg och det kommer fram sen också. Mm. Och kom projektet eller proof of concept, kom det hela vägen fram eller vad hände i Turkiet? Ja, det som sagt, vi lär oss mycket. Vi ser ju att göra hus är inga problem, att leverera ett hus är heller inga problem för många av de här trähusföretagen när den klart definierad kund som står med färdig mark på plats och bygglov på plats. Men nu kommer vi till en helt annan miljö där vi ser utmaningar. Det har varit fler, både för att få igenom produkten genom tullen. Det har varit en erfarenhet vi tagit med oss. Vi ser också på plats och ser att det är organisationer som har möjlighet att rodda. De här bitarna är också en del. Vi ser ju också att det finns ju inslag av viss korruption och sådana delar i de här krigsherrarna. Och det är inte bara, jag säger inte Turkiet per se, utan det är ju sånt man får lite försiktig med när det gäller de här typerna av projekt. Utan det vi känner nu från vår sida så har vi landat det bra. Det är en statlig biståndsorganisation som har tagit hand om leveransen. Så att, nu väntar vi på det sista husen ska sättas upp på plats. Och vi ska ta med oss de här erfarenheterna och sen håller vi på att titta på nästa steg, hur vi går vidare tillsammans i den här bollen. Så att alla de företagen tycker det är jättepositivt. Så att, nu ska vi utföra det här proof of concept och sen håller vi på att titta på fortsättningen. Och du säger det själv, fortsättningen. Vad ser du för några scenarier kort sagt som är möjliga framåt ur framförallt företagens perspektiv? Det är alltid svårt det där, för det är ju... Nu har vi en bransch som har det ganska tufft, men den dagen det vänder så kommer vi inte ha den produktionskapacitet i de här befintliga fabrikerna och kommer ha fullt upp att göra. Vi har en backlog i trähusproduktion som kommer vara lidande för många år framöver som de ska jobba i fatt. Så förhoppningsvis kommer de ha jättemycket att göra på sitt. Men någonstans är det lite I have a dream. Jag tror att vi kan vara väldigt bra på att kompetenssörja och se till att vi kanske har en plats i Sverige som ligger strategiskt ut med stambanan i Stockaryd, södra stambanan, där vi i framtiden förhoppningsvis ska kunna leverera väldigt många sådana här nödhus ute i Europa, på järnväg till och med. Så att det är det här vi håller på att bygga för nu, att kunna få en resiliens, affärsmodell i en produkt som ska kunna skalas upp på så ekonomiskt fördelaktigt sätt som möjligt, så att vi kan för varje krona få ut så många hus som möjligt. För det är det som genomsyrar att vi gör det i Småland. Vi är ekonomiska av en anledning, och det är att det ska komma ut. Vi ska få ut så mycket värde av varje investerad krona som möjligt. Spännande. Och det är då platta paket som sen blir kort beskrivet här nu. Det kanske skulle gjort lite tidigare, men ändå produkten. Hur stor är det här lilla huset som det trots allt är? Vill du kort beskriva det, och vem är målgruppen så att säga i någon form av kris, konflikt? Ja, det, man kan säga att det är som ett litet hus. 16 kvadratmeter, och vi har egentligen utgått ifrån Better Shelter utifrån dem. Direktiv som oftast gäller i sådana här nödsituationer, att man ska ha ett visst antal kvadratmeter per person och sådana delar. Så att, det är där vi utgått ifrån. Och kriterierna har varit att det ska vara lätt att sätta ihop. Det ska vara enkelt att ta isär. Det ska vara enkelt också att bygga ihop i andra typer av konstellationer. Så att det blir ju lite som en byggsats. Lite svårare att bygga ihop än Lego naturligtvis, men lite den tanken hur man kan modellera detta. För vår tanke är ju att det här ska vara en produkt som ska kunna fortsätta leva. Koldioxideffektiv produkt som innebär att den kan vara med i den regionens uppbyggnad framöver. Och då behöver det vara vissa kvalitetskrav på den här för att den ska vara hållbar över tid. Och det här är ju trähusproduktionen, väldigt bra produkt när det gäller de bitarna. Så det är lite kort om produkten som sådant. Bra, tack för det. Det här var spännande att höra hur i en rådande lågkonjunktur hur branschen samlar sig och försöker titta
så att säga, på nya möjligheter och att det finns ett långsiktigt tänk i det här där proof of concept är ett steg av många på en resa framåt, så får vi se vad som händer och hur det går för den här produkten och konsortiet som du har runt dig i Sävsjö. Tack så mycket. För den som är nyfiken och vill veta mer så lägger vi nu upp din mailadress och hemsidan till Sävsjö Näringsliv för den som vill kontakta och se lite mer bilder och se vad ni har lagt upp om det här projektet och vad som kommer kanske framåt också. När det här spelas in i mars 24 så innebär det ju att det kommer att hända mer saker under det här året som jag tolkar dig, Patrik. Det får vi hoppas verkligen att det gör, så att det ser vi verkligen fram emot. Och samtidigt så ser vi det inte bara en bransch. Det här ser vi ju just när både akademi och olika typer av forskning, initiativ dockar an mot företag, vad vi faktiskt kan göra tillsammans. Så att det är inte en plus en, utan det är just det vi blandar ihop de här och börjar samverka krok i arm. Det är då saker och ting händer, och det tror jag är viktigt att ta med sig framöver. För till syvende och sist så handlar det om varje investerad krona ska skapa värde, och det är övertygad om att det kommer göra det här fallet. Jättebra. Ett stort tack för att vi fick tala med dig, och det ska bli spännande att se kommande framgångar och utvecklingssteg i det här projektet. Tack så mycket, Patrik, och det finns då fler sådana här samtal om olika projekt och förstudier som har lett vidare att ta del av i Smart Housings YouTube-bibliotek. Tack så mycket för idag, och så ses vi i nästa klipp. Hej!